väg genom livet med Martin Källström. Yes, då är vi här och det är världens bästa fredag och vi har en helt fantastisk gäst här idag. som Vi har träffats ett par tillfällen innan, men det är då jag som har gästat dig. Och vem har vi här på andra sidan bordet? Nej, men det är Samuel här, Samuel Stroninger. även Sampo och jag två. V2 ibland, Sampe ibland. Det är mycket, mycket nicknames där, det är, det är allt möjligt. Du är varmt välkommen, jag är att du tog dig tid att ses. Det, det är kul. Ja. Jag hörde att du var på Trädgården igår, eller Porter soleil heter det egentligen. Ja, år. exakt. Nu på sommaren heter det mm. Så då, då gör de om det till en sommarklubb då, så som jag förstår det. Och på vinterhalvåret heter det Trädgården. Ja, det är Trädgården. Ja, så var vi ja. där och filmade en video igår. Det var, det var en lång dag, men jäkligt kul, det var en bra video. När jag började 8 Åtta någonting eller? Ja, vi började åtta på morgonen eh, och filmade, filmade lite sketch mm. eh, inför videon. Så vi sprang runt på Avenyn och, och allt möjligt att filma. Så, det är en kul. Tolv tol timmars arbetsdag i princip. Ja, eh, nästan till. Tolv timmar. Mm. Det, det är ju någonting som faktiskt många tänker. Eh, det är ju väldigt många som vill, vill alltså bli influencers, hålla på med YouTube och allt sånt där. Men mm. någonting som, som de inte, många förstår ju verkligen inte vilket jävla hårt arbete det är att göra det som man gör som en youtuber, influencer, samarbetspartner med olika, hur, hur mycket du jobbar och när du börjar, alltså när började du egentligen med YouTube? Mm, jag började mars 2013, jag precis fyllt 13 år, alltså bara för någon dag sedan. Så jag, ja det är 10 år, alltså strax över 10 år. Och jag har ju liksom aldrig tagit, det har aldrig varit mer än 11 dagars uppehåll mellan en video. Alldeles en paus. Jag tror inte någon i Sverige slår det. Tror du inte? Nej, är det någon som gör det tror du? Nej, jag vet faktiskt inte. Nej, kanske inte. Nej. För det är många som har hållit på länge. Det finns ja. några andra som har hållit på typ lika länge som mig. Inte alls många, men då, det har varit pauser på tre, fyra månader ibland och så vidare. Men ja, det kanske är sant. Och ofta så att man har en säsong 1 och en säsong 2. Mm, att, att man har ett break antingen över jul, ett break på sommaren. Mm. Men du har alltså kört nonstop, nonstop. sedan du började. Ja, nej, det är helt sjukt. Alltså. För tio år sedan och ja. två månader sedan. Tio och ja. två år sedan. Det är helt sjukt alltså. Ja, nej, det är sjukt alltså. Innan det så hade jag en annan kanal också där jag körde. Men det var inte kanske lika seriöst. Men det är alltså, YouTube har jag på med egentligen sedan typ 2010. Så det, men då började jag på skoj, då fick vi en skoldator. När uh, vi gick i fyran och alla fick en varsin Mac. Mm. Och då hade de ju den här som man kunde filma med datorn och ta, och ta Aj, bilder och så. allt möjligt. Så då, jag och min polare lite så här sketcher och klipp, klippte upp det i, i vad heter det, iMovie eller något sånt där, iMovieMaking någonting. Uh, och där började vi lägga upp sketcher. Det var ju långt, långt, länge, länge sedan alltså. Var det det som gjorde att det tände gnistan? Eller har om man säger själva YouTube-tanken där det här, mm. var det någonting som har funnits innan du började med det? Eller var det när du började klippa och testa det här fram som, som verkligen intresset och passionen brann i Ja, uh, alltså YouTube uh, var väl egentligen bara en plattform där man kunde lägga upp det man har skapat. Så, så här, jag har ju alltid så här, morsan har haft en sån här klassisk kamera som man, handcam, gått mm. runt och filmat. Uh, ja, men, alltså, när det ja. var små så. När vi var väldigt små. Så jag, och min brors och min kusin filmade varandra väldigt mycket använde den kameran och, mm. och latchade runt med den och filmade som dåliga sketcher när vi var mm. jag menar, väldigt, väldigt små. Så uh, sen var det väl typ att man uh, redan där tyckte det var kul. Och sen jag har ju sökt massa statistgrejer. Det var julkalendern 2009 och allt vad det var. Uh, och jag har alltid tyckt det var kul vara framför kameran mm. och göra grejer. Så sen när man kunde filma då och hålla på med, sin, med den skoldatorn och lägga upp det på YouTube och sitta och skratta åt det efteråt, det, var där, det, det var där det startade någonting tror jag. Det tände någonting? Ja, nej, men verkligen. Om man säger som så här, du är ju väldigt framåt, alltså du är positiv, glad, du ger kärlek, värme till människor. Har du alltid varit väldigt framåt från, från alltså sen, sen du var ung? Du är fan fortfarande ung på. Nej, men har du alltid varit så framåt? Så som jag, jag upplever dig väldigt orädd mm. eh, som person. Hur skulle du själv beskriva? Uh, nej det ska jag inte säga, det har nog vuxit med tiden. Det har det, har mm. det har du gjort. Mm. Alltså jag har varit eh, både och. Alltså från början, alltså, när jag var väldigt ung så skulle jag säga att då var jag så. Mm. Sen var det en period i mitt liv där jag liksom blev väldigt liksom, alltså Självförtroendet och självkänslan, allt var liksom väldigt, väldigt low och jag var väldigt liksom, uh, ja men vad ska man säga, ville inte synas och höras mycket alls. Mm. Så det kom väl runt där, ja men 13, 14, 15 års åldern, mm. de där tre åren där. Mm. Då var det, det var någonting där. Det hände ju mycket i kroppen just under den här perioden. Alltså tid? Ja, alltså. det gör det mycket. Jag kommer ihåg, alltså mestadels av, eh, av anledningar, det var, exakt, det, det är den åldern. Det eh, ja men alltså kroppen ändras mycket och det, puberteten och allt vad det mm. Jag kommer ihåg. Men är egentligen den största anledningen som jag tyckte det var så sjukt, sjukt, sjukt jobbigt, det var min akne. Ah, okej. Okay. Mådde extremt dåligt av det. Och det är, eh, Alltså jag hade grov, grov, grov akne. Alltså det var liksom, och det var inte bara ansiktet. Det, liksom. det var hela kroppen då? Och... Ja men alltså rygg, bröst. Mm. Alltså det var liksom överallt. Och det, um, ingenting funkade liksom. Testade allting, gick på behandlingar, allting. Och det vet, alltså såhär vakna upp och kanske ha 30 nya finnar ansikte mm. liksom. Skulle gå till skolan, och jag var den enda i skolan liksom. Typ tidigast av alla i puberteten och vet, så här. det vet var, såhär. Var, det var en jobbig period. Och det är såhär, det... Ja men alltså det, ja men man, man kände att man var annorlunda än alla, alla andra liksom. Och i den åldern också, det är känsligt, så är det ju. Ja men är det, och vi är ju... Än idag så tänker man ju mycket på vad folk tänker och tycker om men, mm. men just i den åldern så är det ju ännu svårare. Då, ja. då är man ju så påverkad av vad man tror att andra tror. När alla andra är upptagna med sig själva så... Mm. så och klart, har, du, har man massa i ansiktet så det är det svårt. Man ska duscha i skolan, man har på ryggen. Det, ja. ja men det är inte kul, och sen gör det ju ont. Det är ju jobbigt. Ja, det ju nej. Alltså det. ja nej, skitjobbigt alltså. Men eh, det där, eh, jag växte ifrån det där, slutade bry mig och, och gick på isotetionin som är en ganska stark så här, behandling för att ta bort akne. Liksom. Mm. Eh, efter mycket om än, så valde jag att göra det och det hjälpte ju så det, eh, Men eh, i samband med det och att jag verkligen så här, försökte verkligen, så här, sluta bry mig För det kunde vara dagar, många dagar mm. jag inte ens gick till skolan För att jag bara, jag kan inte gå så här till skolan nej, nej. Det eh, så absolut, det har gått eh, lite, lite så här ändå. Blir så här. Ja, men alltså, alla människor har ju bra och dåliga dagar, och sen är det, ja. alltså, det är bara att gå vidare. 100%. Men jag menar, hur bemötter du, om man säger så här, 23, alltså du är fortfarande som man säger, ung, det är så svårt att tänka. Men om vi går tillbaka så här, fem, sex år i tiden när du gjorde YouTube, och... och när det kommer saker som är jobbigt, alltså det bromsar upp, fun sakerna funkar inte, du, du inspelningarna blir inte som du vill, du får kritik och sådana saker. Kontra om det skulle vara saker idag, eh, är det stor skillnad på hur du bemöt har bemött saker? Jag är ju väldigt så, jag vill ju verkligen få människor liksom att lyssna och hur, hur mina gäster, hur de bemöter saker som de stöter på i livet. Mm. Jag eh, är en ganska obrydd Människan när det kommer till eh, hat, speciellt. Kritik tycker jag är skitbra. När det är liksom, när man förstår, man kan ju läsa någonting och förstå att det här är kritik på riktigt, alltså feedback. Sen kan man ju läsa, och kritik som egentligen är att någon försöker leta fel, hitta fel, som egentligen kanske inte är något fel. Och, och hat generellt, såhär du vet brya mig noll om. Nej. Och det, det, det handlar ju inte om dig utan det handlar ju om personer som skriver. Mm. Ja. Det, är ju de som in, det är ju de människorna som inte mår bra och det är ja. de som ofta ja, men kanske är på att du har gått bra för dig och att du är så framgångsrik som du är. Det, det är en, en, en människa som ger kritik är ju ofta några steg under en. Mm. Annars så får man egentligen bra feedback. Jag, jag vet, Det var någon YouTube du gjorde för några år sedan som fick kritik nämligen. Eh, kommer inte ihåg vad den hette, men det var några som, de tatuerade ditt namn. Jo, det var någonting med en skor tror jag va? Exakt. Hur många år sedan var det? Exakt, ja, det, var, oh, det var nog fyra år sedan kanske. Det är nog det enda, det är nog det enda jag hört som har varit negativt. Och ja. det, alltså jag tycker det, men, men det är nog det enda som jag har hört. Vad, vad var det för någonting? Äh, vi, nej men min, min vän har ett skoföretag där han re skolor helt enkelt. Köper mm. in skor så är det mm. och säljer dyrt. Så vi ville göra en YouTube-video där vi gav ut sådana skor gratis emot att folk gjorde challenge, alltså utmaningar. Och Det kunde vara allt från att eh, Bada i havet i en minut när, när det var vinter. Ja, ja. Till att eh, vaxa ett ögonbryn eller, eh, jag vet inte vad, käka fem cheeseburgare på de här minuterna. Ja. Alltså, all, all, allt möjligt liksom. Mm. Så gjorde en dialett i Stockholm som blev, alltså den blev helt sjuk. Den ligger på två miljoner visningar idag. Den är wow. helt störd. Det var så här tidningar och grejer som skrev om det. Men då, så då gjorde vi alla möjliga challenges. Så där, där var det kritik, absolut. Ja. Men vi ringde upp föräldrarna och kollade dem alla innan. Mm. Sen, sen var inte det med i, i, i klippen. Alltså, för vissa tog vi med det, vissa inte. Men den i Göteborg som jag tänker på, killen som tatuerade sig. Då var det så här, okej, okay, vem kan tatuering? samt ja, på V2. Ja. Som min vän hade designat det. Så det var inte liksom en ful text nej, så. Nej, nej. Eh, 18 plus och så mm. vidare. Mm. Hittar vi en kille, ringer hans föräldrar, kollar. Mm. De har fine med det, han är 18. Mm. Och han ville göra det. Och ja, det är så här, absolut. Det... Det är väl både kanske rätt och fel. Jag, jag vet inte nej, egentligen. Nej, nej, Och, och alltså det, det handlar ju om vad, alltså, alla har ju ett eget ansvar. Det är ju inte ja, ditt exakt. ansvar vad människor gör, även om du har en challenge. Nej. Det är ju så det funkar. Exakt. Jag kan säga så här, han ångrar sig inte än idag. Nej. Det, han tyckte jag var kul. Ja. Så, Men ja. har, har det kommit ut det som du berättade nu, att faktiskt ni, ni ringde och pratade med... Eh, Ah. Sådär, jag har till lite i kommentarerna, folk har skrivit ja, det och sen ja. sådär, men ja, men Jag tycker det är en otroligt det, det, alltså det är fint gjort, alltså ja. som person. Men det är sånt som du är. Det, vad jag, det, det lilla jag känner av det så är ju det du. Mm. Sen, sen att folk gör lite dumma grejer. Sen är det sådär. Människor gör ju dumma saker för att synas. Det handlar ju lite om det. Så det, det, här, alltså, det var nog kanske inte bara för att få de här skorna. Nej, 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 det, nej. det var ju för att göra tokiga saker. För mycket på, på YouTube som jag ser idag, Alltså det finns ju mycket idioti. Då, om man säger sånt här. Folk som blir kända på att göra ja, men faktiskt dumma saker som, som till och med skadar människor. Kanske inte fysiskt, men, men ändå mentalt. Du vet säger saker, går ut och gör dumma saker på stan och det, det har jag svårt att förstå att man vill göra för att bli känd helt ja, alltså, enkelt. Det finns folk som egentligen inte har några gränser som nästintill skulle kunna vara som helst för att få lite fem. Mm. Och det är läskigt, det är farligt. Mm. Alltså, det är, vissa har inga gränser egentligen. Mm. Mm. Och det är som du säger, när det går ut över andra så där in public på stan och så vidare. Det är, jag vet inte, det är mycket jag också sett som jag bara, alltså, det där är, ja att personer inte får mer kritik. Men Ja, det är som det är. Det är som det är. Ja. Men, men ja, jag kan ju säga, ja, jag tycker, jag ser att du, du får nog väldigt lite kritik, alltså mm. lite dåliga kommentarer. Överlag är det väl, det är 95 97 som bara är egentligen positiva? Ja, saker? nej, det, ja, det är alltså mer. Alltså jag 99 procent, ja, nästan till. Alltså, det, det är väldigt, väldigt, väldigt sällan. Alltså, så ja, verkligen. Det, det är sjukt faktiskt. Det är jag tacksam över. Vad, vad har varit... Om man, säger så här, man har ju alltid några saker som man verkligen kommer ihåg. Om, om du skulle säga tre stycken inspelningar, eh, YouTube, eller tre stycken händelser i ditt liv som du kommer ihåg lite mer och som du känner är lite viktigare för dig. Mm. Det behöver inte vara att de har mer visningar utan att känna det här att fan, det, här, det här gjorde vi bra. Det här, det här är jag väldigt stolt över. Jag tycker du ska vara stolt över allt du har gjort, men Aa. det är ju ändå vissa saker som, alltså det som jag har de två viktigaste händelserna det är mina två barn, mm. deras födelse, mm. Tredje var när jag var på Olympia exempelvis. Just det. Eh, det behöver inte vara YouTube, det kan vara livet i allmänhet. Det finns en youtube video som jag filmade vintern 2019 tror jag. Mm. Och då var det, det är en kille som heter Thomas eh, som är, oh, nu kommer jag inte ihåg exakt hur gammal han är, vad kan han vara född, 2015? Fem, kanske. Mm. Som eh, han har en diagnos. Eh, och han eh, kollar jättemycket på mig. Och bor uppe i Luleå. Och eh, älskar mina videos liksom. Mm. Så uh, han dröm var att träffa mig. Så jag bara, men vi, vi gör hans dag, vi gör hans mm. helg. Så jag och min vän tog ett flyg till jag Luleå. Jag måste bara avbryta här. Ja. Får här. Alltså, ja, ja. Det, det är en när sak, när, när det berör mig, alltså jag, är, ja. alltså, jag, är verkligen, jag känner verkligen av det. Ja, ja. Uh, så, ja men fortsätt, så ja, ja, <laughs> uh, Nej men så vi, så vi sätter oss på ett flyg till Luleå och uh, flyger dit, hans brorsa hämtar oss vid flygplatsen och så, så hänger vi med honom en hel helg. Wow. Wow. En hel helg också? Hel, ja, så han har, uh, han har blivit jätteinspirerad av börja träna på grund av mig och, och allt möjligt. Älskar hamburgare och allt vad det är för att jag gillar hamburgare och sådär. Så, där. så vi, vi dog och träna vi, vi kollade hockey, eh, Luleå-match där. Vi, vi, dog och, vi dog och käkade burgare och hängde och sådär. Så det var svinkul alltså. Det var, alltså han blev så glad. Han blev så glad. Och den videon är så här, jag jag tror jag jag vet inte om jag har fått någon annan video med så mycket positiva kommentarer och kärlek och allt möjligt. Så det, är så här, och jag, det är inte det är långt ifrån den mest visade videon jag har på min kanal, men Nej. samtidigt så är det den videon som jag så här kan kolla tillbaka på. Bara, Jäklar, det här det är liksom, det är bara, man ler genom hela videon liksom. ja, det är... Men det är ju just det, när man gör saker för andra människor ja, på ett djupare plan. Då, det, det är ju då, då vi får som mest uppfyllelse. Så mm. det är självklart att du minns det. Mer. När du säger diagnoser, det var någon typ cp-skada eller någonting? Eller var det, eh, kommer Aha. du ihåg vad, vad han hade för någonting? Ja, det är bara min nyfikenhet. Ja, nu vågar inte jag säga. Du, du kanske får klippa bort det om jag säger fel. Men ja. jag, tror, ja, jag tror han har Down syndrom. Ja, okay. Så, ja, så han, han har ju, hans brorsa hjälper han om, om dagarna. Mm. Och hänger man mycket och så vidare. Men alltså samtidigt så liksom han har lärt sig, han är sjukt duktig. Alltså när det kommer till allt möjligt, alltså och har lärt sig att göra grejer själv. Alltså han sitter liksom och livestreamar själv på Twitch och spelar och han har blivit hur stark som helst i bänkpress och allt möjligt. Alltså han, är, alltså, han krigar verkligen alltså. Det är, jag blir liksom inspirerad av att se det där också. Så det är helt sjukt. Och om vi säger sånt så här, vet du själv hur viktig du faktiskt är som person? Nej, det tror jag inte. Nej. Det um, Nej. Men det kan jag säga, det, det är du. Alltså för du påverkar så mycket människor. Och, alltså det viktigaste som vi har, det, det, det är ju som liksom att påverka människor och ge bra råd och tips och, och saker. Sen om du gör hamburgare eller gör någon löjlig video eller någon rolig, alltså det spelar ingen roll. Men, men, men du, när du får människor liksom att lära sig saker och som det här du berättade om killen upp i Luleå, alltså det, det är fantastiskt fint och alltså du behövs. Och det är också målet med min podd, det är att ha människor här som, som gör Sverige bättre, eller världen bättre helt enkelt. Mm. För det, det är det egentligen allting i slutändan handlar om. Vi ska ju självklart ha det så jävla kul med våra liv som möjligt. Och jag upplever att du har jäkligt kul med ditt liv. Men... Det handlar ju om, om våra medmänniskor, att de får nöje. Och jag menar det som du gör det är underhåll, men samtidigt tycker jag, det är, mycket, jag tycker det är mycket utbildning i det. Även när du lägger upp bilder på dig själv, alltså du har sexpack eller någonting och det är en snygg bild på dig. Det är ju dels underhållning då att se, men samtidigt så skriver du saker om hur du har tränat, hur du har ätit, hur du har gått på den dieten exempelvis. Och det är ju information, alltså det är utbildning Exakt. för att lära sig. Så att det, det tycker jag det är det absolut bästa när man, kan ha, när man kan ha nöje och utbildning i samma material. Ja, nej men verkligen. Det, det tror jag. Och det, det uppskattar väldigt många också. Mm. Det, och det, så här, det jag försöker göra väldigt mycket, liksom att jag hade bara kunnat inrikta mig på träning, mm. inrikta mig bara på mat, mm. inrikta mig bara på roliga content-grejer. Men jag är ju liksom verkligen överallt. Mm. Mm. Det, och det är också någonting som är svinkul. Det, det behöver inte bara att folk bli inspirerade till att träna mm. eller äta rätt mm. eller någonting. Det kan vara bara, alltså egentligen vad som helst. Det finns massa grejer. Så det, det är skitkul och speciellt såhär, det är när du sa liksom, om jag själv förstår liksom hur mycket folk jag inspirerar och så vidare. Mm. Jag gör jag ju inte, men kanske någonstans lite grann absolut, när folk kan komma fram och liksom, du fick mig att börja träna mm. för fem år sedan. Så här såg jag ut då och så här ser jag ut nu. Och de bara, jag, jag skämtar inte, jag ljuger inte, jag är helt seriös liksom. Jag, jag har gått upp 20 kilo på grund av dig eller jag har gått ner 50 kilo på grund av, på grund av dig också. För jag följde hela din resa när du gjorde din diet. Jag, jag tog efter, gjorde, gjorde liknande. Uh, och här är jag nu liksom. Och det är så här bara, what? Har jag gjort? Eller har jag hjälpt dig? Det är så här helt sjukt liksom. Men, men det är ju genom att vara den du är, alltså en bra människa. Mm. Så, så, så inspirerande. Och det är klart, jag tror ofta jag tror många som blir framgångsrika och är kända, alltså, kanske inte riktigt förstår hur, hur, hur mycket de påverkar. Eh, visste, jag hjälper också många människor, men jag tänker så här, men jag har inte gjort någonting. Alltså, det, du vet, fan. Vad jag har gjort? Alltså jag är bara Martin. Det, det. Mm. Men jag, jag tycker det är viktigt där att man verkligen tänker efter. Det jag gör, är, Alltså det jag och Sampe gör, det, fan, det är faktiskt jävligt viktigt. Alltså. Jag får människor att må jäkligt bra. Jag får människor att lära sig att laga mat. Jag får människor att gå till gymmet och träna. Jag får människor att ja, vilja vill lite mer. Att komma någon vart. Jag har kommit långt. och, och om, om människor tittar och tar lite av det som jag har gjort så, så kan de också kanske bli youtuber eller bara framgångsrik inom någonting som de någon tycker om. Mm, mm. Ja, nej jag hör, jag hör. Det är, det är sjukt. Och det är så här, ibland om man liksom gör någonting eller säger någonting som inte ens absolut inte var, var menat till att inspirera en så kan det ändå bli att folk bara jäklar vad nice. Eller typ så här, det kan vara vad som helst. Jag vet att folk, när jag har gjort re, vissa resor och gjort grejer, typ när jag var med, med polarna, med grabbarna i USA, vi roadtrippade runt lite där liksom. Folk, liksom. folk har blivit inspirerade till att göra samma resa med sina polare och göra samma grejer. Ja. Så det finns ju massa olika grejer, och det var, det var inte ens hela syftet med grejen. vad ja. jag menar? Det... Hur länge var ni iväg när ni var där? Vad var vi väg 17-18 dagar ja, kanske? Nästan tre veckor där. då. Ja, något sånt där. Ja. Hur många var det som åkte över? Vi var sex pers. var vi. Wow. Det var så, nice. Route 66 också? Nej, men? det gjorde vi inte. Det, det, det vill vi och det ska det vi. Det får göra. jag nästa gång. Ja, det var vi. Nej, nu, nu flaggade vi till LA och så var vi där. Och så filmade vi en dyra bilresa Så tre av oss var, var kvar i LA. Eh, och eh, tre av oss fick åka till eh, Texas. Så först LA, var där typ två nätter. Sen splittade vi på oss, vi delade upp två lag. Eh, så, den dyra resan var kvar i LA två nätter och den billiga var i Texas, Austin. Och vi bor i en husvagn hemma hos någon, på någon <laughs> uh, stånd. Jag fick vara kvar i LA, vilket var jävligt kul. Vi låter om det där, vi gick fram till en random snubbe på gatan uh -huh. som stod och tvättade en bil. Mm. Och så hade vi en burk, dra tre lappar mm. och så får du bestämma om de ska på den dyra mm. eller billiga resan. Så han drog okay. tre lappar uh, och så har jag för mig att han sa att de skulle vara på den dyra tror jag. Uh -huh. Och då var jag med, så det var jävligt kul. Det är en Riktigt nice video. Sen, sen flög ju grabbarna som var i Texas tillbaka till LA. Och sen därifrån hängde vi tillsammans. Var där typ en vecka till. Sen eh, hyrde vi en bil, Roadtrippade till Las Vegas, var där två nätter, tillbaka till LA gjorde man. Äh, det var så jävla roligt. Det så helt sjukt alltså. Magiskt. Vad, vad är det tuffaste med att, att, att leva det livet som du gör? Alltså ha den formen av yrke. Vad tycker du är tuffast med det? Eller är det någonting som är tufft med det? Ja men det är det absolut. Det är, utåt sett så är det så många som bara, du, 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 du lever det bästa livet och, du vet. och det kanske jag gör. Jag ingen aning. Mm. Alltså lyxigt och det har bara roligt och så här. Och absolut, många som under det så jävla roligt. Mm. Alltså jag ska absolut inte sitta där och klaga. Det är, jag är otroligt tacksam för allt. Mm. Men mycket, mycket stressigt. Och det är såhär, någonstans så jobbar man, om man vill säga så, dygnet runt. Mm. Hela tiden. Ja Ibland kan jag bara känna bara fy fan vad skönt att bara ha ett 9-5 jobb och när du går hem sen vid, vid, vid 17 så behöver inte du tänka någonting på jobb. På helgerna är du helt ledig, ingenting med det att göra. Alltså, det bara att driva ett företag är ju liksom jävligt mycket ibland. Alltså otroligt. Så det är, men det är allt möjligt med eh, saker som ska upp i tid och det är deadlines och det kan vara allt möjligt att man ska ha något möte med någon, med någon som sitter i USA och de är nio timmar bakåt i tiden och ha då måste jag sitta uppe här på natten. Alltså, vet, så här, det är allt möjligt till att planera grejer och, och boka in och hitta datum alla kan och, och hitta ställen man ska till, aktiviteter att göra. Alltså, så här, det, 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 det är ändå mycket, det är mer än vad folk tror. Det som syns, det, det är som när vi filmade igår på Porte på klubben, när vi var där i typ tolv timmar och filmade. En av killarna som jobbar på den klubben, och han sa bara alltså jag trodde, det fan det är ett jävla hästjobb det Jag trodde det liksom, du vet, man kollar, det ser ju, man sitter och garvar och det ser så jävla kul ut. Ni har så jävla roligt det har ni ju. Men inte fan tror jag att det var så här liksom. Det... Men så är det ju med alla som mm. är duktiga och Alltså det jobbet, det ser man ju, När man ser dokumentärer på Netflix exempelvis om vissa artister eller vad som helst. Så är det jäkligt tufft alltså. Ja. Det, det, är mycket, det är mycket jobb för att komma dit. Ord. Men du gör väl också väldigt mycket själv. Du har inte, alltså, mm. Det vet jag när vi pratade sist när vi att jag frågade om, om någonting med redigering och lite och sådana här grejer. Du, du gör väl jävligt mycket saker själv? Ja, jag, jag har på med YouTube i strax över tio år. Jag lade redigeringen till en annan kille som är skitduktig mm. för exakt ett år sedan. Mm. Så det okay. senaste året har jag, så jag redigerar själv mm. i nio år. Mm. De senaste året har han redigerat och det kan nog vara den bästa investeringen, du bästa gjort. investeringen jag gjort. Alltså såhär, jag var livrädd för honom att, eh, att göra det från början. För att när jag har filmat någonting så är det såhär, jag ska redigera det. Jag har en bild i mitt huvud mm. hur det ska redigeras, vilken musik som ska användas här och hur det ska klippas, vad som ska vara med, inte vara med. Och, jag, och du vet, då bestämmer jag också så här. vill jag att den här videon ska komma upp på onsdag, jag löser den klar på onsdag. Då kan jag sitta hela tisdag till onsdag natten och jag, jag kör liksom. Mm. Men nu ska jag lägga ut en annan. Vad händer fall han tar med grejer som inte jag vill ska ta med eller ta bort grejer? Alltså det är, så här, det är ingen aning. Men den här killen har följt mig på YouTube i många, många, många år. Han vet hur jag vill ha det, han vet stilen, han är bättre än mig på att redigera, han är snabbare med att redigera. Och de där pengarna det kostar mig att ha honom är så jäkla värt. Jag har filmat en video, som den vi filmade i Göteborg. Egentligen, jag skulle behöva stänga mig i två heldagar och sitta och redigera. Då yeah. hinner jag inte träna, jag hinner inte... Men jag livestreamar i princip varje dag också och massa andra grejer. Jag hinner inte göra någonting annat. Då ska jag bara stänga in mig. Bam, och sen har jag gjort det. Ja, då har du kommit på nya idéer, planerar nya videos. Och Grejer blir bara större och större och, och så mycket är ju liksom resande till andra städer, ibland länder och allt vad planering. Så att jag kan lägga bort det till någon annan, det sparar mig så otroligt mycket tid. Det är... Och välmående dessutom också. Ja, det är klart, det är klart. Verkligen. Ja, men stressen är ju, den är ju inte bra. Nej. För det är ju som så här, dina tankar går ju hela tiden. Ja. Eh, när du är här så tänker du vad du ska göra sen och så den mm. näckveckan där och så är det den filmen och så den YouTuben ja. Och det är ju det som är när man är egen som du är. Mm. Så är det. Det är alltid någonting. Det, ja, ja, nej, nej, nej men, hela men alltså, tiden. Ja, ja, ja. nej, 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 det är nej, typ nej, mm. liksom, väldigt, väldigt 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 sällan jag kan luta mig bakåt och bara nu är ingenting att göra. Det finns inte. Nej. Nej. När, du, när, du, när du tar en eftermiddag kväll så här så här, fan idag ska jag chilla och bara, fan nu jag nu åt till i vi ska bara ha det gott. Vad gör du då? Ja, det, det händer inte, det har aldrig hänt. <här> <här> uh, men uh, om det skulle vara så, ja men alltså grilla. Grilla. grilla med polarna. Och så en bärs kanske? Ah, eller nokko Ja, nokko eller vad det är. det inte, inte, är inte jätteviktigt. Men eh, grilla något jäkligt nice och sitta och snacka skit med polarna. Det är jävligt kul. Jävligt nice. Hur bor du idag? Jag flyttade för en och månad sedan. Mm. Till, eh, hem från, ja, från föräldrarna helt enkelt. Så det flyttade till lägenhet i Nacka. Så... Uh, de har bott själv i en månad. det en halv månad. Känns det bra? Det känns bra. Mm. Trivs otroligt bra. Mm. Det är nice det är jättenice. Lite, lite ovant. Speciellt den första veckan. Det känns som att man var iväg på, och bor på ett hotell bara tillfälligt. Okay. Ja, just det. Men eh, nej. Så det, det, det tar ju lite tid att också. Och det är ett helt annat ansvar och så vidare. Så det, men jag tror jag behöver det. Ja, men jag, såg, jag såg faktiskt att du flyttade in för några månader. Såg, vilken datum flyttade du in? Jag nycklarna 31 mars. Flyttade in äh, äh, men typ två veckor i april tror jag det var. Någonstans där. Var det helt nyrenoverat där eller? Äh, alltså den där, det, det byggs 2018 eller 2019 äh, på dem. Så de är, är, är ja, ja, typ nya. Så äh, men jag skit skitbra. Så det, det är nice. Det är det absolut. Jag, jag köpte in tomt för tre år sedan. Ja. Så för helt, framtiden? Ja, så alltså både jag och nej. Planen var egentligen från början att jag ska bygga ett hus här. Mina, för, okay. mina föräldrar har byggt lite hus ja. under, under vår tid så, här. så det är köpt tomt, byggt hus och sådär. Så jag bara fan, jag vill också göra det. Så jag köpte en tomt uh, och bara nu ska jag bygga ett hus. Ja. Det blir en nice serie på YouTube också. Ja. Men det, det är mycket, det tar mycket tid och det är <laughs> absolut, och jag tror att du får nog klona dig själv när du ska bygga hus. Ja, nej men, ja eller hur. Alltså det där är, jag, jag tror att tiden finns inte för det idag. Det skulle bara bli en pannkaka av det. Så jag får nog, jag, jag väntar något år med det. Men det är, det är en jättebra investering hur som helst att ha en tomt där. Så det, det, jag har den där, den, den, den ligger där och marineras sig lite. Så, I Stockholm också? Ja, i, i skärgården. Så det är jättefint. Wow. Så det är nice. Så vi får se när jag gör någonting med den. Men i framtiden så vill jag ju bo i hus. Lite längre utanför stan och sådär. Jag, nice. ja, jag ser ju den när du har bott hemma med familjen. Ja. Du, du har ju bott väldigt fint. Alltså det, ja, -nice. Det är jättefint och ja. ute och grill och alltså natur. Ja, och det är klart, nej, det om, om man, man nice. bott så så, så det ligger ju det nära ens hjärta givetvis. Ja, exakt. Jag, jag är uppvuxen så är jag är van vid det. Men det är så här, medan jag ändå är ung och, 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 och kan och vill liksom, testa på, bo i lägenhet, bo lite mer centralt. Mm. Det är, jag är mycket stående det är mycket som händer där, att jag behöver vara där inne så det är, jag sparar tid på det, jag kan gå till gymmet på en minut och, och allt vad det är. Så det, det är jätteskönt så sätt. Så det är, ja men alltså medan jag, medan jag kan, testa på. Så jag har gjort det också. Så det så här, du, du jobbar ju hela tiden, nu har du då lagt bort redigeringen och mm. klippandet. Har du någon egen tid när du är hemma eller har du, umgås du nästan hela tiden med vänner och business sådär? Eller Nej. är du för dig själv när du har din lägenhet? Är du själv, känner du att fan vad skönt att vara ensam hemma liksom och laga lite mat eller? Ja men det, det, det är ändå äh, mycket häng med folk och, ja. och vänner så absolut. Men, men mycket själv också, så är det. det är nice med, med egen tid det är det. Och viktigt att ladda batterierna gud ja. Gud ja. ja. God, yeah. God, yeah. Det är det verkligen. Vad ser du dig själv om... Alltså det är sådär, jag tycker inte man ska planera för mycket i framtiden. Man vet aldrig vad som kan hända. Sådär. Men, men vad ser, vad ser du dig själv? Du är 23 nu eller? 23? Mm, nej, jag fyller 23 nu i 23. 23. Vad, vad ser du dig själv om 5-6 år? Jättesvår fråga. Ja. Uh, tycker den är jobbigt. Ja. Men uh, om vi ska försöka tänka lite här då. Så det jag gör idag vill jag bara utveckla. Och uh, göra större och bättre. Sen får vi se om, om det, ser, alltså om jag gör samma grej som jag gör idag om fem år. Kanske, kanske inte. Uh, men men uh, jag, jag har två större mål som jag vill göra i livet. Och det är ett, Starta en restaurang, Två, Starta öppna Sveriges bästa gym. Wow. Och det ska, det, det ska jag göra. Ni får jag så här igen. Ja. Wow. Ja men det, men det kommer hända. Ska det vara hamburgerrestaurang då eller? Ingen det, det finns det tillräckligt av. Ja. Uh, nej men jag ska inte avslöja konceptet. Nej, bra, men jag, det, det, kommer vara, det kommer vara grymt. Ah, Och det, okay. det, det är på gång, det håller på, mm. håller på med det. Det, det Ja men det tar spännande. sin tid. Ja det är klart. Uh, men gymmet är det absolut ingen, ingen påbörjat alls liksom. nej, men, nej. men det, så det, men alltså jag har varit runt mycket i världen och testat mycket gym och mm. insett att liksom Det finns kapas det finns bra gym och det mm. finns otroligt bra gym. Mm. absolut. Och vi har många bra gym i Sverige. Mm. Mm. Men, hur många bra gym finns i Stockholm? Mm. Nej, jag, jag håller faktiskt med dig. Det är svårt. Det är svårt. Det är klart det finns bra gym, men då kanske de är, de är lite mindre, ligger i en källarlokal. Mm. Jag menar liksom, jag vill ha en stor, en stor lokal med högt i tak. Ja, men du vet, Bra ljus, bra maskiner, poseringsrum, bra, alltså bra musik. Alltså vi ska verkligen liksom, okej okay, wow. Det här, är, det här är ett jäkligt bra gym. Um, det, det här har varit så jävla fett. Vilka mål, wow. Mm. Mm. Otroligt. Ja, Och ena, ena är påbörjat. Ja, men vad, vad glad jag blir att höra. Mm. Jättekul. Gymmet, när, den dagen det är igång. Restaurangen vill jag också besöka. Ja, men absolut. gymmet vill jag... Absolut. Du får ha de här flugvikterna till mig då. Eller, äh. eller om du har någon tjejavdelning. <laughs> <laughs> ja. Vad häftigt. Ja, absolut. Häftigt. Nej men annars så, jag vet inte. Alltså, Målen, vi, vi får se. Det alltså... utvecklas ju hela tiden. Ja, alltså, nej, men det, det är exakt. Det. Jag är utsatt, det, det utvecklas med tiden. Jag, jag vet inte exakt vad jag gör om en månad eller två. Eller såklart, lite grejer planerat såklart. Mm. Men jag, annars, jag har ingen aning. Alltså, mm. så här. Vi får se. Uh... Nej, men om vi säger, varför jag frågar er så här, mm. för att många som är... <klipp> Runt 20, så har de tänker att ja, men när jag är 20 ska jag det, när jag är 25, där, när 30 är ska, 30 ska jag ha en familj, och när 35 ska vi ha ett mm. hus och det här. Och livet funkar ju inte alltid riktigt så sådär. Nej. Nej, utan, det... Utan, utan det kommer ju så mycket saker på vägen. Och jag menar, eh, mm. ingenting är färdigstakat. Och den här blueprinten som många har, där man gör ofta någonting helt annat. Ibland bättre och ibland sämre. Ja, nej men gud, det är så mycket grejer som jag bara aldrig trodde någonsin. Bara, va fan, Vad vad oh, fan, vad hände i mitt liv att jag skulle hamna här liksom? Mm. Det är otroligt mycket grejer. Så det... mm. En sak som jag faktiskt undrar är, um... Du ser alltid ut som, att, du ser ut som att du är här och nu i stunden. Men samtidigt vet jag att du har så mycket järn i elden och tänker på så mycket. Men, men känner du ändå, exempelvis som igår när du hade inspelningen på Portis, så känner du verkligen att fan, jag är här och närvarande till 100% och jag blandar de här drinkarna, jag är här och kameran. Du tänker inte på den här inspelningen som skulle vara idag, du tänker inte på nästa. Hur är du? Hur känner du att du är? Alltså när jag går in för någonting och, eller hur menar du? Nej men om jag ska säga så här, när du är på ett ställe och spelar in någonting, mm. är, kan du, jag tror väl att du kan fokusera 100% på att vara just nu och inte mm. få in massa andra saker vad du ska göra sen eller, just den där grejen, eller hur är du, är, är du, känner du liksom det all in just där på varje sak, all in där, all in nu på podden, all in på nästa sak du ska göra, eller, eller känner du att tankarna stör dig? Jag menar i och med att ja. du har så mycket saker som du gör. I nio av tio fall så är det liksom, när jag väl är där på plats och kameran rullar och allt vad det är, mm. bam, då tänker jag, då, då är det all in fokus på det. Där, Men ibland kan det bara flyga in grejer, mm. just det, där får mm. jag inte glömma att göra, bam, just det, kommer en notis där, glöm inte att göra det här, Nej. just det, heller Och då börjar man tänka på det samtidigt som man ska prata om något annat, absolut, det händer också. Mm. Men i många fall så är det verkligen så fort kameran sätts på och bam, allt filmas mm. och nu är, vi, nu är det igång, gång, gång, då är det verkligen, då är det det, då är det, då är det, då är det fokus. Absolut. Ja, okay. ja, ja, men jag, jag tänkte att det, det är nog så, det är så som jag upplever det. Men det är också så att vi som ser dig upplever dig på ett sätt. Men vi vet ju aldrig hur du tycker och tänker och känner. Det Nej. vet vi ju aldrig. Utan... Nej, precis. Det... Vi, vi lever, lever ju ofta i ett perspektiv av andra. Så att, eh... Ja, gud ja. ja. Vad... Eh, din, din uppväxt eh, höll på att... Tränade du mycket och så när du var ung också? Olika sporter eller? När kom du in egentligen på styrketräningen? För det var så, det var så och jag kommer inte ihåg vad jag, jag såg det första gången. Men, men det var då jag ändå kände liksom, Fan, shit vad vältränad du är. Mm. Sen har jag ju sett allt det här andra också då, men, men, men för mig har det ändå varit träningen och att mm. du är en youtuber. Det är det, det som jag upplevde från början. Ja, men jag... Vi träffades på Ironworks, just det. Ja. För några år sedan. Du var där och gjorde någonting. Jag tänkte fråga dig om du minns första gången vi ja, sågs. Ja. Men det var, jag kom ju fram till dig Just det, så var det. Just så det. var det exakt. På Ironworks i Göteborg här precis. Och då hade jag, då hade jag noll, jag visste, jag, jag visste. Men min son direkt, och bara, fan nu ja du vet. Mm. Men sen började jag kolla och sen såg jag, du vet fan, alltså, fan han, fan, han jobbar ju hårt den här killen. Ja, nej fan kul. Nej men det hela börjar väl, alltså om vi går way way back så är det ju, ja, väldigt standard, tränade innebandyfotboll fotboll som många. Mm. Uh, la av med fotbollen, började på handboll. Min farsa är gammal uh, handbollsproffs. Ja. Han okay. spelar landslaget och sådär. Och jag vet inte om du har bra koll på handbollsklubbar? Nej jag är inte, men, men säg vilken klubb det är. En riktigt gammal klubb, jag tror inte den finns kvar då. Cliff. Cliff, nej jag, nej. Okej, nej, okay. skitsamma. Vilket coolt namn. Ja, uh, Cliff. Uh, nej men uh, så. Jag började på handboll och kastade så jävla hårt. Jaha. Riktigt jävla hårt. Uh, nej, men det, var, det började med när man körde spökboll, ja. eller så? Ja just när man skulle träffa varandra i skolan. skolan. Oh, fy fan. Alltså det, det, De avskydde dig? Ja, ja nej, men jag, jag tog sönder folk med där skumgummi. Oh, <laughs> så jag bara, vad fan ska jag börja på handboll? Nej, så jag gick på det ett tag. Men under den perioden, vad kan jag ha varit då, 14-15 år där någonstans. Så... Det var någonting som hände med mitt immunförsvar. Jag var sjuk en gång i månaden. Sjuk hela tiden. Så du så här, kunde träna en vecka, var sjuk, alltså tio dagar senare. Och det höll på sådär. Jag bara, vad fan hände? Jag är sjuk hela tiden. Så jag, bara, jag tar en paus från all sport nu i ett halvår. Och kollar vad som händer. Och då var jag inte sjuk. Så, den här pausen höll på lite för länge. Nu sa jag nog fel. Jag gick på handboll från att jag var typ 12-30. 17 där någonstans, 14, ja. Hur som helst, sen var det väl att jag, jag jag jättemycket, jag gameade hela mitt liv. Men under den perioden när jag tog paus från handbollen då och sportade ingenting, gick i skolan så direkt efter skolan, sprang till bussen, och åkte hem, satt och spelade och tränade ingenting. Och min morsa varit lite här, okej, jag vill gärna, det hade varit nice om du gjorde någonting. Vad händer om jag köper ett gymkort till dig i julklapp? Kommer du använda det? Nej, gör inte det. Jag har aldrig satt mig i en fot på ett gym, kommer aldrig att göra. Det där är en väldigt dålig investering. Ja. Onödiga pengar. här uh -huh, okej. Okay. Så köpte hon ett gymkort med ändå och då kände jag så här, oh, okej, okay, fan ett årskort på Friskis och, och Jag måste ju testa på det nu. Det är ju taskigt om jag har fått ett gymkort för ja, men två fem och aldrig använder det liksom. äh, men så, jag drog, men bara så här, där under uh, juldagarna så, alltså, jag drog bara några dagar efter julafton, testade på. Körde alla möjliga maskiner, fick sån jävla träningsverk. Och Bara okej, okay. fan det här ja, hur känns ju liksom. Nej, drog lite dagen efter igen. Vilade några dagar. Och sen eh, i samband med det så var det några polare från skolan också som hade börjat träna. Så vi bara, men fan ska vi dra efter skolan eller? Så vi började köra, så började fler folk från skolan köra. Och det var ett gym som låg kanske tio minuter och gå från skolan där när vi gick i, ja men vad var det? Eh, åttan. Så det var lite som en eh, fritidsgård där på, på gymmet efter skolan. Alla i skolan slutade samma tid. Så det var många från skolan som drog dit och tränade. Många drog dit och snackade skit och bara hängde. Eh, några tränade och sådär. Eh, och jag eh, började se liksom resultat jäkligt fort. Alltså jag kommer ihåg, alltså, när jag var yngre var det så här fan tänk om jag någon gång i livet har magrutor. Fan vad sjukt det hade varit. Så jag tränade väldigt mycket magen när jag började träna. Så det var liksom biceps. Och abs. Alltså det tog alltså en och en halv, två månader kanske och det, är det är syntes liksom. Jag bara fan vad sjukt. Då var man motiverad. Jo men det, är ju det när vi ser ett resultat så kommer ju motivationen. Ja. Det är ju det som alldeles för många, många ger ju upp alldeles för fort. Ja. Man måste ju komma över den där lilla tröskeln så man Exakt. börjar faktiskt se saker. Sen är det olika, vissa tar det en månad, två månader, tre månader, sex månader. Mm. Men när det väl kommer så får man ju en sån jävla kick. Ja, nej men procent. Och jag är ju här, från att bara sitta stilla och knappt käka någonting alls, jag var ju undernärd, absolut. Alltså det var, det var undervikt. Men alltså jag var ju så jäkla hungrig när jag började träna. Så alltså jag åt, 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 tränar tränat, träna och gick upp, alltså vad gick När upp? Närmare 20 kilo första året. Det är ju en grej som folk än idag anklagar mig för att man kan inte gå upp så mycket på ett år. Du, du tog anabola, jag bara... Bro, jag var 14 bast liksom, vad fan. Men jag, gjorde faktiskt också, jag gick upp 19 kilo första året när jag ja. tränade, också ren. Min son har nu gått upp 18 kilo på ett år, ja, eller på 11-10 månader. Ja. Så jag menar, alltså tränar du jävligt hårt och, och är engagerad och äter mycket mat så går du upp i vikt. Klart. Så Klart. är det bara. Ja, nej men du kan gå upp 20 kilo, du kan gå ner 20 kilo och sådär. Jag ser så inga konstigheter i det. Nej men så det, det, det fortsatte. Uh, och med nya resultat och mycket före och efterbilder för att se liksom tydligheten, för kollar själv i spegeln varje dag så kan du lätt bli blind och att du, du knappt ser någonting så Jag, jag var fan, fan alltså det är jäkla det här är kul, så det är Ja, jag såg resultat, jag fortsatte, jag tyckte det blev ännu roligare, la fler pass i veckan, börja söka runt mer om, om kost, på gymmet och bli mer engagerad i träningen, Börja successivt Göra lite träningsvideos på YouTube. Folk gillade det inte alls till en början för jag körde bara Minecraft och Counter-Strike. Från det här till, till att du ska ja. köra bänkpress på ja. YouTube. Vad, vad fan händer? Ja. Men eh, nej, så jag kollar mycket på fitness YouTubers i USA och, sådär, och det varit en liten trend där att eh, folk körde kalorichallenge. Mm. Ja, jag tänkte att jag skulle faktiskt komma ja. in på det där. Mm. Så, så sökte jag runt. Är det någon som har gjort det här i Sverige? Nej, inte en kotta har gjort det här i Sverige. Mm. Ja, då ska jag vara först på det. Så jag gjorde en 10 000 calorie-challenge som 16 år kom till 9 000, typ 800 mm, mm, <laughs> på 12 timmar, klarar inte, eh, men videon slog eh, stort som fan. Eh, och eh, därefter var det så här. okej, okay. eh, nästa år då ska jag testa igen. Mm. Så jag tränar, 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 körde 15 000 kalorier, klarar det. Sen har det bara blivit någon sån här... Ja men lite som att kolla på kalanka där på, på julafton. Mm. Att varje år i januari släpper jag en Callow Challenge. Och det ska bli värre för varje år. Och den där visningen har ju vi slagit hur stort som helst. I allt från, jag tror det typ 3,5 miljon visningar till, ja, vissa ligger på 1,5-2 miljoner. Alltså det är så helt sjukt. Och det här är liksom höjdpunkten för folk på min kanal är på, äh, alltså är på, året. på året. Ja ja, ja men det, det har verkligen blivit så. Så... Ja, nu kommer det ett kombinerad, kombinerad svar där med, med träningen och grejer. Men det är, ja. hur, hur förbereder du dig för en sån kärlek? För den, alltså, det där är tuffare, alltså det där är jävligt tufft alltså. Ja, ah, ja, ja, gud ja. Eh, Inte bara att det är jobbigt att äta utan att det är alltså hela kroppen, hjärta, alltså allting ah, ja. påverkas. Ja, ja, ja. Och äta sån mängd mat. Där tycker jag att Matkoma ska ha en stor eloge. Mm. De gör ju mycket sånt där och de gör det eh, ofta än ett, mm. en gång om året. Mm. Uh, så om ni ser det hör här, stortjatar till er. Men det finns lite olika sätt. Jag testade ett sätt en gång faktiskt när jag gjorde en video med Matkoma. Mm. Ja. Där uh, det var, vi var fyra personer, alla fick in uh, en burgare på 1,5 ett och ett och ett kilo kött var. Mm. Så då var det lag, jag och min vän, han hade 1,5 en, en kilo burgare, jag hade halv kilo. Matkommagrabbarna hade varsin jävla kilo. Men jag och min vän fick då hjälpa varandra och käka lite från varandra ifall en inte skulle orka. Allt. Jag käkade upp ett och ett halvt kilo kött på en på, var det tio, elva minuter? Helt sjukt. Men det gjorde då, det var att jag käkade en kebabtallrik med extra kött och pommes, 22 nej, 20 timmar innan. Mm. Och en kebabrulle. Mycket, mycket, mycket mat 20 timmar innan. Mm, efter, ingenting då. efter det, drack vatten och käkade frukter med mycket fibrer Vatten, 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 frukter med fibrer. Och till slut, alltså du vet såhär, ja, vi kommer fram till den här restaurangen och jag bara jag är inte hungrig. Jag är inte hungrig. Hur fan ska jag, jag kommer skämma ut mig. Vad händer? Men när vi väl sitter där och käkar, för jag har ju googlat på det här, ja. att det här ska vara någon ja. strategi. Så när vi väl sitter där och käkar, jag äter, äter, äter och jag blir aldrig mätt. Jag var aldrig mätt. Wow. Jag bara äter, äter, äter. äter. Sen är jag inne på kanske, jag har käkat 1300 gram kanske. Uh -huh. Då börjar jag känna att, okej okay, nu börjar jag känna att nu, nu börjar jag mätt. Uh -huh. Men det är liksom, det finns... Kvar plats lite, kvar? Ja, det finns plats kvar. Wow. Helt sjuk av sjukaste sjukas gjort. Men jag har gjort det en gång och aldrig mer. Men annars så, nej, hur man, alltså jag vet inte vad. Många säger väl drick mycket vatten, käka mycket mm. kvarg eller ja, och, och, och allt vad det är innan. Eh, för att ta ut magsäcken, det är det man vill ta ut mm. magsäcken, det, det är det. Innan sånt där. Men jag gör inte så mycket sånt längre, tycker typ inte det behövs. Nej. Nej, Nej. Nej. otroligt. Alltså otroligt. Eh, och sen blir man ju alltså man blir så däst när man äter så mycket Ja det är det, jag tror det var, var det, eh, var det när vi var i New York för typ ett och ett halvt år sedan. Jag, du vet, jag var, då skulle vi sätta oss på ett flyg bara några timmar senare hem. Vi gjorde det, filmade av sista dagen och sen körde vi i 24 timmar. Så där. Alltså jag blev bakis. Alltså tänkte en bakfylla. Det var så fast det kändes för mig. Ja, fast på mat. Eller blir det? Man blir ju helt... Alltså så här, nej, mådde riktigt dåligt. Jag har ju laktos också. Så det är så här, ja. Vilken, vilken hamburgare? För du äter ju mycket hamburgare, du grillar mycket Alltså du grillar mycket överlag. Men, men man säger skit i hamburgare. Men om du får välja en restaurang att äta på i hela världen. Vilken tycker du har varit den absolut bästa? Eh, kombinerad utseende, service, mat, upplevelse. Vad är, kan du säga vilken du tycker förutom den som du håller på att skapa då. Mm. Eh, vad, vad tycker du är bäst eller säg topp tre då för att inte, om det är svårt att jämföra. Ja, okej. Okay. Eh, oj vad svårt alltså. Jättesvår fråga. Jag eh, blev bjuden till en restaurang eh, som har en tvåstjärnig Michelin-restaurang ganska nyligen. Mm. Jag var kan det ha varit, tre, fyra veckor sedan. Mm. Eh, det var nog de sjukaste upplevelse jag har varit med om. Någonsin. Många men, olika rätter. Många olika rätter, sjuka, kombinerade, ja, liksom en glass med rysk i liksom. Jag bara, vad fan är det här? Bland det godaste jag säkert. Uh, och där var det så här, service var helt sjukt. Nu är det så här. det där är en michelin kanske lite anfärg att jämföra. jämföra. Men uh, jag har aldrig ätit på en michelin så för mig var det liksom så här: what? Vad, här, vad är det som händer liksom? De öppnar dörren, det är så tio pers med kostym och kavaj och, eller, och, och med vit korta och alla hälsar med välkommen. Mm. Välkommen Samuel, där är ditt bord, det fanns typ fyra bord där inne liksom. Och jag bara what? Vad är det som sker? Det var en jättesjuk upplevelse. Men om man ska ta lite mer vanlig restaurang då så här. Jag älskar kött. Jag älskar verkligen kött så. Ja, om man ska ta en hamburgerrestaurang så. Jag måste ju ändå välja Bapp alltså. Ja. Jag har ju varit, har du käkat det? Nej jag har inte gjort det men jag har om det. Ja, jag har ju varit med dem sen day one i princip. Eller första veckan typ, när de är öppna. Och det är... jag har sett deras utveckling och hur jävla mycket de krigar för att alltid bli bättre. Det är helt sjukt men de gör det så jävla bra. Uh, otroligt bra burgare och de har ju sina på i mackor också. Och, och lite annat med Alltså det är jättenice jätte där. Men... Alltså jag, jag tycker såhär overall att Sverige har jättebra restauranger. Mm. Ja men det, det får jag nog hålla med om. Ja. Nej men alltså sen när jag har varit iväg i andra länder och käkat så jag bara fan. Mycket, många gånger man har blivit besviken. Mm. Jag bara, fan, vad även va, även vanlig husmanskostrestauranger ja. i Sverige kan vara alltså, gud, hur bra som helst. Ja gud ja. Nej, men det, här, nu när jag var i Thailand mm. och käkade thaimat och där. Jag bara fan jag tycker den är bättre i Sverige. Det mm. mm. kanske var jag som är dum men det mm. är jag fan. Svensk, alltså, Sverige gör, gör det jävligt bra. Eh, oj alltså, jag så tänker på så många restauranger nu, alltså det är helt sjukt. Alltså. Alltså, den är jättesvår. Jättesvår fråga. Ja, men de är bra. Det, det är bra svar. Ja. Eh, just det också eh, Jag vet att du också har en ny studio eh, mm, som du har investerat i. Ja. Och det är väl också en av de bästa sakerna du har gjort antar jag. Ja, nej, sjukt. Vi ville sjukt. Jag har velat starta en podd med min polare i många år, men det har varit så här, ska vi bara köra ljudpodd? Då ja. kan vi ju köra bara hemma hos mig i mitt ja. rum eller någonting. Ja. Nej, men vi kör videopodd. Ja. Det, det hade varit nice, ljud och video. Okej, okay, det behöver vara ett ställe, vart ska vi köra? Nej, nah, okej, okay. så där vi bodde hemma hos mina föräldrar och så hade vi en stuga på tomten, som egentligen var typ som ett fråd mer. Så vi började renovera lite där i en hörna och sätta upp eh, väggar där, ja, måla ja, dem och lägga ja, ut en matta, jag köpte golv och la ut ja, där och ja. det var nästan klart. Tills jag inser, vad fan, det är inte isolerat här inne, det är något jävligt <laughs> kallt, det vi behöver vinter nu. Fan ska vi sitta här, fan om vi har någon gäst någon gång, ska vi skicka ut dem till Ingarö och sitta ja. i en kall stuga liksom? Vi kommer att sitta här med mössa och ja, vinterjackor så här på. bara, vad fan. Nej du, det här går fan inte. Det kommer inte gå. Alltså, vi... vi... Vi gav upp på det, eller jag gav upp på det. Det var ju typ jag och några andra poler som höll på med det en hel helg liksom. Nej men så, så ser jag att Anis lägger ut att han ska byta eh, kontor och eh, undrar om någon tar hans kontrakt. Och jag vet inte vart, vart hans studio ligger. för Jag har varit där förut och jag bara fan det är sånt jävla bra läge. Läget är otroligt bra. Jag visste inte vad priset var så jag hör till honom och bara du jag vill ha den Han bara det är typ 200 personer som vill ha den Jag bara ja men alltså jag vill verkligen ha den och han, han tyckte det var så jävla kul för jag ville typ göra liknande grejer där som, som han har hört. gjort. Ja, och... Nej, så Jag drog dit, snackade med han och jag tog över ja, Och Det är klattis. jättenice. Tack så jättemycket. För först ville jag egentligen bara, jag bara, det räcker egentligen med ett rum som är typ 25-30 mm. kvadrat så vi kan köra vår podd där. Men nu helt plötsligt så har vi en studio på typ ja, 80 kvadrat. Göra massa saker. Ja men alltså allt möjligt, kan man ha fotostudio, vi har gamingstationer och det är livestreams och det är allt möjligt. Podden också. Det är ett ställe, om man bara är i stan och man eller vill ta över folk på ett möte eller whatever, de kan komma dit. Och man kan hemma ha någonstans att samlas på och hänga också. Så det är, det är inte så att det är ett kontor, det är, det är helt fel. Jag skulle säga att det är mer som en studio och stä, äh, samling, äh, ett ställe att samlas på och hänga också. Så det är äh, jättenice faktiskt verkligen. Och det är skönt att så här, jag är ju i mina nio år liksom gått upp i sängen, gått fem meter till stolen. Ja, och där har jag suttit. En gamingstol och ja, exakt. Och det är, jag rör mig inte mycket därifrån. Nu, nu känns det ändå nice så liksom in till stan och sätta sig där och vara där. Och sen därifrån nu, när, man, när man är klar och stänger av, man drar hem. Alltså så här, nu ska jag inte säga att det känns som att jag åker till jobbet och sen jag drar hem därifrån så jag har jag jobbat klart. Men ändå. Byta miljö. Byta ja. miljö, lite variation ändå. Det, det är nice. Det är riktigt nice. Ja, men jättekul, och jag skulle fråga en grej till. För, för jag tycker ändå att du gör, du är fortfarande som jag sagt väldigt ung, men, men jag tycker du gör väldigt, är väldigt äkta. Det som jag upplever som är gammal, det är det att på sociala medier, YouTube och allting, det, det, är, väldigt mycket, det är väldigt mycket fake, tycker jag personligen. Jag säger inte att allt är men väldigt är mycket är och människor är inte riktigt sig själva. Men jag upplever att du är det själv. Eh, vad är ditt råd och tips till människor som kanske vill, vill bli någon form av youtuber, bli stora på sociala medier, alltså verkligen satsa på det så som du. Och vad, vad är ditt råd till, till unga killar och tjejer så, som vill göra det här? Hitta någonting som du verkligen, verkligen tycker om, gillar. och Ger en chans. Funkar inte efter en månad, två månader, ett halvår eller till och med ett år. Ge inte upp. Alltså det tog mig ett halvår att få tusen prenumeranter på YouTube. Mm. Det tog mig typ tre år att få 10 000 prenumeranter på YouTube. Och det är så här, jämför man med andra som får, får det första veckan liksom. Det är så här, jag satt många år och fick såhär 500 visningar på mina videos på min YouTube-kanal. Alltså jag, det var liksom, jag tyckte det var genuint, det här är kul, jag gillar det. Och det spelar ingen roll om det är 10 000 visningar eller 500 visningar, jag kommer göra det här ändå. Det räckte med att det var en kommentar som skrev, fan vad grym video, jag längtade redan till nästa och då blev jag motiverad till att göra mer. Men sen är det väl också lite så här. hitta någonting du verkligen gillar och försök hitta din nisch inom det. Och försök att utveckla det till att du är unik. För finns det folk som gör samma sak, som är större än dig, så kommer det bli svårare. Varför ska någon kolla på dig som är så här liten medan det finns någon som är mycket större som kanske gör det bättre? Vad vet jag? Så, och sen är det ju det klassiska, inte upp såklart. Nej, nej. Alltså, för där är, det är där många faller av. Att det är liksom, jag gav ett försök på YouTube, jag lade upp två videos och de gick inget bra så jag la det på hyllan. Och det är ju likadant med poddar, de, må, må, ja. de flesta är ju upp efter tio avsnitt. Ja. Ja. Och det är som, vi är nybörjare på podd också. Ja. Så att jag menar, jag vet det, vi får göra en 40 avsnitt. Sen kan vi göra en utvärdering. Ja. Eh, sen så gör vi 40 avsnitt till. Det är ju så det funkar. Ja, men 100%. Men det var med min podd också. Det är ett så här, första liksom, två, tre avsnitten, det gick bra. Men, och jag bara, okej, okay. det kommer väl gå bra nu och sen kommer det bara gå neråt. Men det har varit tvärtom. Det har gått uppåt. Eh, så det är skitkul att se. Så nej, alltså, låt det ta tid. Vissa grejer smäller direkt, mm. fort. Men i vissa grejer jag inte det. Mm. Alltså, ja, vi men, det. Men det är likadant som, kom ihåg när jag själv var yngre och det fanns vissa som var jävligt bra på tennis eller jävligt bra på hockey eller jäkligt grymma på fotboll. Alltså, såna, så bra så att man tänkte att de här kommer bli bäst i världen. Och sen mm. när de är 17 så, så bara försvann de. Ja. Så, att, så att det handlar bara om att fortsätta. Ja, hundra procent. Verkligen. Alltså den är kanske ett dåligt exempel, men här, jag har lagt upp videos på som har varit uppe i ett år och inte alls fick bra så Sen från ingenstans, bam, som har de bara exploderat. Jag bara, vad fan är det här? Helt sjukt. Så det, men, och det där är liksom, det gäller inom allt i livet. Mm, det kan vara vad som helst. Ge det tid. Och likadant, alltså inte ge upp utan att alltså, göra sakerna kontinuerligt, ja. ha fasta tider, bara gör det, show up, always be there. Ja, hundra procent. Jag tror ju att det där med uppehåll och pauser och så vidare är till en viss del lite farligt ibland. Det tror jag. Alltså kontinuerligt hålla igång allting. Men det vet du själv det med träningen till exempel. Ja, ja. Nej, man måste fortsätta. Alltid. Det är klart, det är klart. Så är det. Otroligt givande samtal och otroligt kul att följa dig. Otroligt peppad på din framtid. Det ska bli riktigt intressant med restaurangen, gymmet, alltså vad du än gör. Alltså, det, det känns lite som att vad du än gör blir guld. Och, ja, men vi tackar sjukt mycket för att du har varit här Sampe. Tack jag önskar jag. dig en fantastisk fredag i Göteborg och vi ses inom kort. Det gör vi. Stort tack för att vi kom hit. Tack. tack, tack.